Hej och välkommen till Rapodden som i detta avsnitt ska kolla närmare på Avanzas Q4-rapport för 2023. Avanza är kanske mest kända för att erbjuda handel i aktier och fonder, men erbjuder även sparkonton och olika pensionstjänster. På deras egen plattform så finns det 64 000 ägare ungefär i Avanza-aktien. Bolaget värderas till ungefär 33 miljarder och största ägare är Creades med 10,1% utav ägandet. Sen ska vi lägga till att tvåan på listan också har exakt 10,1% och det är Sven Hagströmer som i sig äger ungefär hälften av Creades. De olika segmenten, ja, det är väl inte riktigt segment på ett traditionellt sätt som vi ser här i Avanza, utan man har helt enkelt delat upp intäkterna i 5 olika kategorier: courtagenetto, fondprovisionsnetto, valutanetto, räntonetto och övriga intäkter. Courtagenettot är ju helt enkelt hur mycket avgifter de får in via köp och sälj aktier. Fondprovisionsnetto, där är hur mycket de kan få in via fondavgifterna. Så en liten del av fondavgiften går ju då till Avanza då, om man köper dem via deras plattform. Valutanettot, ja, handlar man utländska valutor på deras plattform, ja, då tar de en avgift för det och kan ju också göra en vinst på det. Räntenettot, ja, helt enkelt hur mycket räntor de kan plocka in, och sen har vi då allt annat som då hamnar i övriga intäkter. Omsättningen, ja, det ser vi ganska tydligt vilken kategori som Avanza får in mest pengar ifrån just nu. Det är den gula stapeln där med räntenettot som är i en klass för sig själv. För bara något år sedan eller två så var ju ungefär 30% utav Avanzas intäkter via räntor. Nu är det hälften i och med Q4-rapporten. Annars har väl courtaget legat betydligt högre upp för Avanza historiskt sett, men det ser vi en minskning nu faktiskt här i fjärde kvartalet. 161 miljoner i Q4 här jämfört med 196 i Q4 2022. Hade kanske kunnat ana en lite bättre resultat där på courtaget där i Q4 med tanke på den starka avslutningen på börsåret 2023. Det brukar ju vara så att när börsen går bra så köps det mer aktier helt enkelt. Sen var det ju, uppgången var det ju inte hela kvartalet heller såklart. Men vi ser ju där om vi kollar på Q1 där 2023 när börsen öppnar starkt på året, så ja, då såg vi en ganska tydlig ökning där i courtagenettot där för Avanza då, alltså de blå staplarna där i det diagrammet. Lite snabbt då om rörelseresultat och vinst. Där ser vi väl inga jättestora rörelser. Det är ju tekniskt sett en lite högre vinst än jämförelsekvartalet då 2022, men i princip ligger de på samma nivå där. Marginalen har väl gått ner lite, kan man i alla fall se. 56,6% i vinstmarginal mot 58,3%. Man har lite högre kostnader nu jämfört med tidigare, och man flaggar väl för att omkostnader kommer att gå upp mer framöver också. Kunder och inflöden. Vi ser ju att kunderna ökar stadigt i Avanza här. Man har ju lagt till ungefär 120 000 nya kunder då under 2023 och är uppe då i totalt 1,9 miljoner. Och frågan är då hur många mer kan man lägga till egentligen? Alltså snart är ju nästan 20% utav hela Sveriges befolkning kunder hos Avanza. Det finns inte så mycket utrymme till att växa, kan man tycka. Alltså, det är väl inte realistiskt att tro att alla 10 miljoner ska vara kunder hos Avanza. Det tror jag nog inte ens de själva vågar drömma om. Det känns väl som att den stora tillväxten inom Sveriges gränser inte ligger i framtiden, och ja, om man inte lägger till nya segment som man expanderar inom då och kanske går mer mot gammalbankernas verksamheter. Men den mest intressanta frågan just nu är väl kanske när går Avanza utomlands? Inflödena har ju kvartalsvis varit positiva hela 2023 och ja, vi har haft ett betydligt behagligare börsår 2023 jämfört med 2022, och ja, som sagt, när börsen går bättre så kommer det in mer pengar. Jag ser ju där under Q4 2022 när vi hade ett väldigt jobbigt börsår, så ja, där plockades faktiskt ut mer pengar än vad det sattes in under just det kvartalet. Då ska vi citera tillförordnad vd Gunnar Olsson och hans vd-ord som lyder följande: Det gångna året har på många sätt varit händelserikt. Jag är oerhört stolt över vad vi på Avanza har presterat och känner mig både ödmjuk och inspirerad att vi tillsammans med mina kollegor lyfta Avanza till nästa nivå. Under slutet av kvartalet såg vi tecken på att börsoptimismen återvänder. Vi verkar i en turbulent värld där ännu ett krig brutit ut under kvartalet. Inflationssiffror som bromsar upp och hopp om att räntetoppen är nådd påverkar ändå aktiviteten på börsen positivt, och vi såg lite av börsoptimismen återvända under december. Börsomsättningen bland kunder ökar i kvartalet, om än från låga nivåer. Låt oss hoppas att det vänder nu och att vi går mot ljusare tider, även om hushållen fortfarande har utmaningar framför sig som kan komma att påverka sparkvoten. Hos oss på Avanza kan vi dock konstatera att våra kunder har fortsatt att spara. Vi har totalt under 2023 haft ett nettoinflöde på 72 miljarder kronor, och under årets första 9 månader uppgick andelen av nettoinflödet på sparmarknaden till 18%. Statistiken för det fjärde kvartalet har inte kommit ännu. Mig vetligen är ingen annan aktör på sparmarknaden ens i närheten av det nettoinflödet. Detta lovar väldigt gott för Avanza och våra kunder.
Nettoinflöden, nöjda kunder och engagerade medarbetare är det som över tid bygger ett framgångsrikt Avanza och skapar aktieägarvärde. Detta ska vi fortsätta med och göra ännu bättre kommande år. Ännu ett starkt kvartal resultatmässigt. Vi redovisar en stark rapport för kvartalet, men även för året som helhet som gav den högsta intäktsgenereringen i Avanzas historia. Sett till sista raden var årsresultatet den näst högsta, framförallt drivet av räntenettot, men även fondprovisionerna ökade. Handelsintäkterna pressades av en minskad kundaktivitet under året, men ökade något i kvartalet, Avanza Markets inräknat. Intäkterna framöver riskerar att påverkas av eventuella styrräntesänkningar och huruvida börsoptimismen kvarstår återstår att se. Sänkningar av styrräntan kommer självklart att påverka avkastningen på överskottslikviditeten negativt, men också bolånet vars räntesänkning är direkt knuten till styrräntan. Övriga räntejusteringar av våra ut- och inlåningsprodukter kommer att vara ett resultat av kundbeteenden och konkurrenssituation. När en sänkt ränta också börjar påverka riskviljan på börsen i positiv anda är Avanza väl positionerad med många aktieintresserade kunder. Kraften hos kunderna såg vi även under de mer positiva börsdagarna 2023. Som en följd av det starka resultatet och goda marginaler till kapitalkraven föreslår styrelsen en utdelning på 11 kronor och 50 öre per aktie, vilket motsvarar en utdelningsandel på 91%. Detta säkerställer en fortsatt mycket god buffert. Utmanande mål för 2025 kräver fokus och effektivitet och långsiktig utveckling. I ljuset av den senaste tidens börsuppgång fick vi en skjuts i utvecklingen av sparkapitalet. Än ligger vi dock långt ifrån vårt mål om att i slutet av 2025 nå en marknadsandel om 10% av den svenska sparmarknaden. Trots höga andelar av nettoinflödet kommer vi att behöva 2 år med stark börs för att nå dit. Vårt mål om en kostnad per sparkrona på 12 punkter över tid har också påverkats negativt av utvecklingen i sparkapitalet på senare år, även om vi också ökat våra kostnader. Kostnaderna för helåret 2023 landade på 1,1 miljarder, vilket var en ökning på 11%, men något under vårt kommunicerade kostnadstak. Uppskattningen för 2024 är en kostnadsökning på 9,5%. Ökningen hänförs främst till personalkostnader med en löneökning på 4% samt förstärkt pensionspremie, men också till stor del av högre informations- och licenskostnader, främst på grund av inflation. Tillväxtmöjligheterna med nuvarande bemanning är fortsatt stora och vi kommer inte göra några större förändringar i antalet medarbetare under året, varför bemanningsplanen från de senaste 2 åren i stort sett fortfarande gäller. Däremot fortsätter vi arbetet med intern effektivisering för att kunna frigöra resurser till våra satsningsområden. Viss personalomsättning som för 2023 uppgick till 13% gör ändå att antalet medarbetare kan röra sig under året. Avanzas arbete framåt handlar om att klara av kortsiktiga utmaningar samtidigt som vi måste ha fokus på långsiktig utveckling. Vi vill kunna ge våra kunder stabilitet, service och kvalitet här och nu samtidigt som vi vill säkerställa att vi tar nya strategiska kliv i utvecklingen av vårt erbjudande med hjälp av ny teknik och andra möjligheter som dyker upp. Vår dataplattform utgör en gedigen databas med kunskap och insikter om sparande och investeringar. Data som vi kan basera vår produktutveckling på som hjälper oss att skapa ännu mer relevanta kunderbjudanden. Det är den datan tillsammans med den dialog vi har med kunder som också bidragit till att vi kunna skapa användarupplevelser i världsklass och gett oss vårt höga betyg från kunder. Höga förväntningar från kunder som vi gör allt för att möta. Närmare 2 miljoner kunder har givit oss förtroendet att vara deras partner när det kommer till sparande och investeringar. För 14:e året i rad vann vi Svensk kvalitetsindexpris för Sveriges mest nöjda sparkunder. Lika stolta som vi är över denna utmärkelse, lika medvetna är vi om att varje dag måste vi kämpa för att behålla våra kunders förtroende. Vi har under året haft avbrott i våra tjänster och vår tillgänglighet var 99,8% förra året. Det är inget vi är nöjda med. Stabilitet i våra tjänster är en hygienfaktor och måste fungera. With great power comes great responsibility, skrev Stan Lee, mannen bakom Spider-Man. Det gäller även Avanza. Vi vill och vi ska vara bättre. Det förtjänar våra kunder. Fonder och pension är viktiga tillväxtområden. Förväntningarna från kunder är höga och vårt fokus framåt är att stärka erbjudandet för våra mer aktiva kunder, hjälpa nya sparare att komma igång med sin sparresa på ett långsiktigt och hållbart sätt samt att bygga vidare på vårt pensionserbjudande. Under 2023 har vi ökat vårt tjänstepensionskapital med 27%. De senaste åren har visat på stabiliteten i pensionsaffären. Samtidigt riskerar även vi att påverkas av arbetsmarknaden och neddragningar framförallt i techbranschen. Vilket kommer att påverka tillväxttakten i premieflödena under 2024. Vi behöver därför jobba ännu hårdare med vår användarupplevelse inom pensionsaffären, både för företag och privatpersoner för att fortsätta attrahera nya kunder. Flyttmarknaden har förbättrats under senare år och vi ser fler och fler kunder som flyttar hit till sina pensioner.
Fortfarande finns dock mycket övrigt att önska på flyttmarknaden, särskilt när det kommer till fribreven, det vill säga pensionsförsäkringar som inte längre görs några nya inbetalningar till. Inte ens när anställningen har upphört har man alltså som sparare full beslutande rätt att styra över sitt kapital enligt hur man själv anser det bäst förvaltas. Cirka 25% av våra kunder som önskat flytta sina fribrev till Avanza har blivit nekade av sin gamla arbetsgivare eller på grund av att den före detta arbetsgivaren inte längre existerar. Detta beror på att reglerna kräver den tidigare arbetsgivarens underskrift för flytten. Fullständigt orimligt tycker vi. Vi är också väldigt stolta över att Avanza Fonder nu passerat milstolpen 100 miljarder kronor i förvaltat kapital, varav 18 miljarder ligger utanför Avanza inom den allmänna premiepensionen. Avanza Fonder var den svenska fondbolag som växte det förvaltade kapitalet mest under 2023. Vi lanserade också 5 nya fonder under året, vilket tagits emot väl. Tillväxttakten för fondsparandet på plattformen har växt med 27% att jämföra med 18% för sparkapitalet som helhet. Validerade vetenskapligt baserade utsläppsminskningsmål. Under 2022 skickade vi in våra utsläppsminskningsmål till Science Based Target Initiative, en internationell organisation som arbetar för minskade växthusgaser genom att vägleda och verifiera bolags klimatmål. I december fick vi våra mål verifierade och godkända. Det betyder att vi har fått ett externt okej på att våra mål är tillräckligt ambitiösa och i linje med Parisavtalets 1,5-gradersmål samt att vi har kunnat presentera en rimlig färdplan för att nå målen. Som digital aktör med en resurseffektiv organisation har vi störst påverkan via våra indirekta utsläpp såsom affärsresor, inköp av varor och tjänster samt från medarbetares pendling, men framförallt genom utsläppen i de bolag som Avanza Fonder investerar i. Hållbarhet är för Avanza dock inte bara ett engagemang för miljö- och samhällsfrågor utan inkluderar även styrningsrelaterade och finansiella aspekter. Det handlar om att säkra långsiktigt värdeskapande för såväl kunder som medarbetare som för samhället i stort och i slutändan för Avanza och våra ägare. Mer framåtlutande än någonsin. När vi nu lägger fjärde kvartalet 2023 bakom oss och tittar framåt så gör det med stor tillförsikt. Vi ska fortsätta att demokratisera sparande genom information och utbildning och användarvänliga tjänster. Sverige har ett högt aktie- och fondsparande. Därför är det också glädjande att regeringen strax innan jul kom med förslaget om en skattefri grundnivå på ISK och kapitalförsäkringar på 300 000 kronor. Aktie- och fondsparande bidrar till en bättre framtid för miljoner människor och till en högre förståelse för samhällsekonomin på både makro- och mikronivå. Det behövs i en tid då ansvaret för den egna ekonomin i allt högre utsträckning läggs på oss som enskilda individer. Under 2024 firar Avanza 25 år. Vi har kommit långt och åstadkommit väldigt mycket tillsammans, kunder, medarbetare och ägare. Med vår stolta historik i ryggen känner jag mer än någonsin att vi alla vill framåt och verkligen visa att vi är Avanza och vi har bara börjat. Och då återstår det bara att säga tack till Gunnar Olsson, tillförordnad vd på Avanza, för de fina vd-orden. Utdelningen som vi hörde, den blir 11,50 per aktie, en ökning med 53% jämfört med 2022 och blir en direktavkastning på lite över 5% i dagens kurs. Övriga punkter, ja, Pinpoint Estimates konsensus la väl ganska i linje med vad det faktiskt blev där sen. Det är deras estimat till vänster i grönt och resultat då till höger i svart. Det var väl kanske lite förhoppningsfulla där på rörelseresultatet, men ganska nära ändå får vi säga. Sen så får ju Avanza ge sig ut på en ny jakt igen på en ny vd. Man anställde ju Knut Frängsmyr där som ersatte Rickard Josefsson under hösten, men han har väl knappt sitta där ens en vecka tror jag innan FI sa att nej, han går vi inte med på. Det var väl något fuskbygge eller något bygge utan bygglov eller vad det nu var som jäckade där i hans historia och ja, FI har ganska stränga krav på vilka de godkänner som vd:ar för olika bankbolag som Avanza då faktiskt är, så att ja, man får ge sig ut och leta nu igen och kan väl även tillägga att man tappar en hel del personal här Avanza under 2023 under hela året. Ett helt gäng gick ju till Carnegie och ska ju bygga en konkurrent när det gäller investeringsplattform. Får vi se här under 2024 om det är någonting som Avanza behöver oroa sig för eller inte. Till sist då lite kursutveckling och det har ju varit en väldigt positiv resa sett till de senaste 5 åren. Ja, den här grafen går hela vägen bak till starten på 2019, upp 142% sen dess. Men på senare tid har det varit lite mer statiskt. Man har väl ungefär samma kurs nu som man hade för 1,5 år sedan där någonstans. Kan vi tillägga att man inledningsvis var upp några procent på den här rapporten men stänger ner några procent här nu precis vid stängning som var för bara några minuter sedan här när jag spelar in. Vinst per aktie som vi ser där i stapeldiagrammet där upp till vänster, där ser vi ju ganska tydligt när kundtillströmningen kom där i samband med coronapandemin där, då kom ju många in till börsen där. Vi ser vilken stor skillnad det är i vinst per aktie från 2019 där kring 3 kronor upp till hamnar väl på 12 kronor ungefär under 2023, så att det har gått fort där. Får vi se om man kan fortsätta växa
lika mycket framöver. Det kanske blir tufft, men vem vet, det kanske ligger någon utlandsexpansion här i framtiden som gör att man kan få lite fart på tillväxten igen. Då återstår det bara att nämna att detta var en kort presentation av ett bolags senaste rapport och ska inte tolkas som någon form av rekommendation av bolagets aktie. Kom också ihåg att all form av investering är förknippad med risk. Tack för att du har lyssnat eller tittat på Rappodden som du finner dels på YouTube och som podcast i videoformat på Spotify eller endast med ljud där du lyssnar på podcast. Ni får det så bra där ute, så hörs vi i nästa rapport.